första impulsen. När jag ser en bort i Billers arm är att ta en nål och sticka in den och punktera han. Och när jag ser en slipsknut vill jag bara ta tag och rycka till. Men jag vet att det vore dumt att göra allt det som jag vill utan impulskontroll. Hade jag varit en fara för min omgivning och för mig, jag hade fattat ett beslut på en hundradels minut och sagt ja där andra säger nej. Och jag hade klickat på alla banners på internet som säger jag är besökare nu med 5 miljoner rätt. Betagit sms-lån, investerat i ett aktiebolag som säljer mextegelvillor mera då. Jag hade hållat ett eluttag och jag hade borstat händerna med kaustik, stora kissat ner mig för att hålla mig varm. Jag hade skjutit heroin och tatuerat in Marie Picasso på min barm. Och jag hade spelat mitt första och sista partiet roulette. Jag hade stulit insulin från en sockersjuk kusin och den kvasen toalett. Och jag hade kittlat neurosurinskadade barn. Jag hade lindat upp andras bandage och låtit motorn gå i stänk garage. Jag hade tagit sommarjobb som knarkurida med superlim som serat. Jag hade svalt en såg, blivit scientolog, skaffat barn med en psykopat. Jag hade fattat ett beslut på en underdels minut och sagt ja där andra säger nej.